staden växer fram, ett helt samhälle. Det är sexorna som har jobbat med det där i två grupper. Första gruppen gjorde första grovutkastet och sen har den andra gruppen jobbat vidare, kompletterat med lite fler funktioner. Olika hus och verkstad och sjukhus och restauranger och skolor och allt vad det nu kan tänkas behövas.